I feel like I'm in the middle of something. Asbra! Fan, jag var bara en jävla låt. Ulrik Mynter. Jag har det bra. Och så har krängor. Det är Acer, känner jag. Acer köpte på Ekås, vad heter det? Gunnöra. Ullared. Okay. Du kan se på elbb.webblog.se. Där då kommer de lägga upp klippet vad de köpte. Vad de köpte? LBB, Elina Lisa Bolin Bekander. Ja, Elina Lisa Bolin Bekander. Ja, men det är Elb för mig. Elb. Det är Elb. Ja, det är lite så svårt på ett sms här. Nu blir det fel håll. Helvete. Jag har ju sprit som går ut snart. Har du sprit som går ut? Ja. Vill du göra det till mig? Ja, visst. Jag ska bli dröm. Gröna glow. Men du får bara köra efter. Får man hämta eller? Förlor snart. Får man hämta eller? Ja, gröna glow på mitt rum. Ja. Hämta tid också om behöver också. Jag tar en trappa.